Irma Lehtosalos plötsliga avslöjande om kärlekslivet, privata detaljerna. Irma Lehtosalo slog igenom som en raket i det populära TV4-programmet Marco Irma. I en ny intervju avslöjar hon nu nya detaljer om kärlekslivet. Marco Leo Lehtosalo, 48, och hans mamma Irma Lehtosalo, 67, har gjort succé under våren med TV4-programmet Marco Irma. I serien fick vi ta del av renoveringen av Irmas nya hus på Ingarö. Efter programmet har de blivit väl omtyckta av tittarna och dessutom har de släppt en låt tillsammans. Irmas genomslag har blivit stort och nyligen gick Medieakademin ut med att Irma Lehtosalo kan bli en av årets raketer i Maktbarometern 2023. Jag fattar ingenting. Folk hälsar på mig i affären och vill ta kort med mig, har Irma sagt till Aftonbladet. Irma Lehtosalos glädjebesked, efter Marco Irma. I intervjun med Aftonbladet kan Irma själv få sätta ord på varför hon tror att hon och Marco blivit så uppskattade av TV-tittarna. De vill se vanliga människor, som säger nästan vad de vill, inte är sminkade eller har fina kläder, det var ett så normalt liv när vi filmade. Jag tror de tycker att jag är så ärlig, och säger det jag vill, så det kanske är därför, säger Irma. Att Irma blivit en uppskattad TV-profil och fått en mängd med fans ute i landet, har nog inte undgått någon. Irma fortsätter berätta hur tacksam hon är för all kärlek hon får. Det är just när folk uppskattar det och tackar jättemycket. Jag tycker det är viktigt att folk tycker att det har varit okej, och visar sin kärlek till programmet, och alla brev och kort och presenter, jag är jättetacksam. Irma Lehtosalos avslöjande om kärlekslivet. Att fansen uppvaktar Irma med brev och lovord räcker dock för henne. I samma intervju kan hon berätta att hon inte är intresserad av att ingå en kärleksrelation i dagsläget. Mitt kärleksliv är lugnt, jag behöver ingen man. Jag har mina hundar och min katt, och så mina barn och barnbarn, säger Irma till Aftonbladet och fortsätter. Jag behöver ingen jävla gubbe här, usch. Jag kan titta på vilken kanal jag vill, och jag kan bestämma vad jag vill, det är så skönt. Vidare fortsätter Irma berätta vad det bästa med att vara singel är. Just att man får göra vad man vill, jag är lite ensamvarg och jag tycker om att vara själv. Jag har dejtat tillräckligt i mitt